Rinnan reads the elephant over the fan. Släpper dock och startar fram Larsson, matar i tvåans växel, skanken har kommit upp till ledningen, Linus avmarkerar på yttersidan och avmarkerar på sidan ner mot första början. Larsson släpper vika och går ner på tredje platsen. Hittar väl den där luckan i utrymme mot den andra platsen borta. Jajamän, visst gör han det. Men det är Niklas Nilsson som är fram i ledningen, Bonnie Larsson låg på andra platsen. Sen är det Lodo på tredje platsen. Bergstedt på fjärde platsen och sen... Ja, ingen om åkerna går är det bort på den så att det är en ny kopp med framledningen upp. Inga bilder har det kommit åt oss. Bra respekt för Gulsvägen. Ja, men Nilsson har en bra gäng med supportrar med sig också som hejar på för fulla muggar. Så att bäst fram just nu, det är framme i ledningen. Ja, känns det att han behöver bäras ändå mer för det börjar fajta ihop ordentligt. Han måste låsa upp igen nu, han måste låsa upp. Jajamän, det gör han. Och då tappar lot på det där istället. Vi på sista varvet då, Niklas Nilsson fortfarande ledningen före Bonnie Larsson. Ja, Bergström har vi nu på tredje platsen, Lod har problem då på fjärde platsen. Rätteliga problem. Vi ser Bergström man kan göra om det Bonnie Larsson då. Han ligger lite för långt bak. Bonnie Larsson i sin tur, han har 7 poäng med sig då. Han vet att han behöver inte göra allt för mycket. En 5 poäng eller inte. Samlar du de tre bilarna, handlar om i två åkturen, Christian. Fortfarande är det så att det är Niklas Nilsson som har ledningen. Både Larsson på andra platsen, Bergstedt på tredje platsen. Mål hanger kvar då, det kommer bli Niklas Nilsson som har hittningen före Både Larsson. Jan Bergstedt in på tredje platsen.